Simon Hjalmarsson, hur känns det att vara tillbaka i den gröna vita adressen? Det känns väldigt skönt faktiskt när jag fick frågan, så absolut, det känns komma till den absolut roligaste delen av säsongen också. Det ser jag verkligen fram emot, och ju närmare Ängelholm jag kommer så kände jag att leendet på läpparna växte, så det är ett gott tecken. Kan du ta oss igenom lite tankeprocessen de senaste dagarna som gjorde att det till slut landade på att komma hit till Rögle? Ja, men det har väl, ja, vad ska man säga, vi spelade en match i fredags och efter den så fick vi beskedet att vi var fria att söka oss efter nya adresser, och sen gick det väldigt snabbt. Det var ett antal lag som intresserade, men valet till slut föll på Rögle, och nu när jag kommit hit så kunde det inte kännas mer rätt. Du har ju varit borta från svensk hockey i lite drygt två säsonger. Har du hunnit sakna det? Ja, men lite faktiskt. Jag har följt med ändå en del, framförallt denna säsongen som har gått, så har jag följt ligan ganska så bra ändå. Så det är klart att stämningen på läktarna, har man sett att den har kommit tillbaka efter pandemin, så det ska bli otroligt kul att få ta del av den igen. Du har ju sagt varit här innan 2009-2010. Vad är din bild av Rögle de senaste åren? Ja, senaste åren så framförallt har det ju varit ett svårt lag att möta. Jag kan bara minnas tillbaka till de sista matcherna jag spelade i SHL. Det var några jag helst glömmer, men som sagt, nu så får jag vara med i det laget istället som skåpar ut oss i den kvartsfinalen. Så det känns ändå som att det är ett lag på uppgång verkligen, och man ser verkligen runt omkring arenan och laget och hur laget är byggt att det verkligen är en klubb på uppgång. Så det är kul att få vara med här och hjälpa till i slutet av säsongen. Är det någon skillnad på spelaren som lämnade 2010 och spelaren som kommer hit idag? Jag skulle vilja säga att jag är väl en ganska liknande speltyp skulle jag säga. Så de som kommer ihåg mig från då har väl förhoppningsvis goda minnen, så ska jag väl försöka infria samma förväntningar som jag hade då på mig. Är det någon skillnad på människan, Hjalmarsson? Ja, man har ju blivit en 13-14 år äldre, så det är väl lite mer mognad och sådär, så att det är väl det, och det kanske märks lite på isen också att man tar kanske lite mer rätt beslut där ute oftare och sådär, och det är väl det jag hoppas att jag ska kunna bidra med här också, och kunna vara en erfaren spelare som kan hjälpa laget att ta segrar på slutet av säsongen. Ja, det kommer som sagt in i en viktig och hektisk del av säsongen. Och ser du på de avslutande matcherna här för dig och Rögle? Ja, men jag tittade igenom schemat lite när det blev klart där, och det är klart att framförallt veckan som kommer här är otroligt tuffa, men också väldigt roliga matcher ska det bli att spela. Så ja, läget är som det är. Det gäller att ta så många som vinster som möjligt, och det är som sagt därför jag är här, och på vilket sätt jag hjälper laget, det vet jag inte, men jag ska hjälpa laget på alla sätt jag kan i alla fall, och alla sätt de ber mig om. Är det speciellt att komma in i sånt här skeende, eller hur känner du över den? Ja, det är första gången det händer för mig, så det är klart att det är lite speciellt, men jag har mött, ja, det är väl Dennis Everberg som kom upp som junior när jag var här senast. Det är väl den enda jag har spelat med, annars är det nya ansikten för mig i omklädningsrummet. Men jag har ju mött alla flera gånger, så att det är klart att jag har koll på vilka typ av spelare det är. Så jag hoppas att jag ska passa in bra.